Skeppahoj på er där ute. Ja. Och lite tråkiga nyheter till att börja med, och det är att Ted behöver lagas. Jag har blivit hål här vid benaren, men tyvärr så har ju Nancy Syhörna lagt ner nu. Så det får vi försöka fixa det själv på något sätt. För att se om jag kan få tag på något råd någonstans. Det borde väl finnas något ställe i stan som säljer det, tycker jag. Ja. Det är lite tråkigt, men ja, jag ska försöka laga den i alla fall. Så, nu är det natten till den 2 april. Och första april så, ja, jag blev faktiskt lurad en gång. Det var Per Farsan som lyckades lura i mig att det regnade, fast inte gjorde det. Så. Men jag lyckades lura honom också lite senare, men jag tänker inte berätta vad det var. Jag lurar i honom för det, och det ja. Utan, men jag kan säga så här att det jag lyckades lura i honom att det inte tråkig och pinsam grej hade hänt när jag var ute, och han gick på det, men och där jag lurade i honom har jag faktiskt råkat ut för på riktigt en gång för länge sedan. Men det har inte hänt fler gånger, alkohol, så jag hoppas inte det händer igen. För det var inte roligt, kan jag lova. Men i alla fall, första april så fick jag tyvärr ingen rolig post. Jag fick faktiskt ingen post överhuvudtaget, så det var ju riktigt tråkigt, men det är ju torsdag och fredag nu också, så det får väl hoppas att det kommer något på i alla fall. Visst ja, den här boken Helter Skelter, jag vet inte om jag har berättat den, men jag läste ut den för ett tag sedan, och den var riktigt bra alltså. Så den kan jag rekommendera er att läsa om ni känner för det. Den är väldigt välskriven och spännande och sådär. Och det handlar ju om ett intressant fall också, så det kan jag rekommendera. Det är som har lust. Och jag har börjat läsa en annan bok här nu. Jag har valt att fortsätta lite med true crime, så att säga. Fast det här är inte, boken är alltså nu inte 100% sanningsenlig, utan i den här boken så har de blandat fakta med fiktion. Boken jag läser nu heter Knutby, och den är skriven av Jonas Bonnier. Och jag tror ni kan gissa vad den handlar om, nämligen Knutbydramat. Fast på ett jag läste lite drygt 100 sidor nu, och i början tyckte jag den var, det verkade vara en sån här riktig svensk dussinroman typ, men nu börjar det hända grejer på riktigt, verkar det som. Det blir mer och mer intressant, så alla namn och sådär är ju ändrade, men man fattar ju ändå
vem som är vem, så att säga. Men som jag sa, så boken följer ju inte verkligheten 100%, utan det är ju så här blandat fakta och fiktion. Ni som har sett filmen Summer of Sam vet nog vad jag pratar om, för den handlar ju delvis om den här seriemördaren David Berkowitz, eller Son of Sam som han kallades. Filmen är väldigt verklighetstrogen när det gäller just skildringen av Berkowitz och brotten han begick. Men parallellt med historien om Son of Sam, så berättar de ju om typ en annan historia också, som utspelar sig i New York, om jag har glömt vad hans karaktär heter, men det är ju han Adrian Brody i alla fall. Han spelar punkare och sådär, och så börjar hans kompis och tycker att han ser lite kunstigt och sådär. Jag tänker inte spoila för mycket av filmen ifall någon av er är sugen på att se den. Men i alla fall, det är lite grann så i den här boken också, att här är det inte två parallella historier som berättas, utan det är ju just nu har det mest handlat om det som leder fram till Knutbydramat, och så det exakt vad som är påhittat och vad som inte är, det vet jag inte riktigt. Det är när det gäller det som har berättats hittills i boken, men jag vet inte vilka karaktärer som är påhittade. Tre stycken av karaktärerna som har varit med hittills vet jag är baserade på riktiga personer. Det är ju Helge Fosmo, så är det Åsa Waldau, och sen den tredje personen antar jag är ska föreställa Helge Fosmos fru. Jag inte eller och Helge hade ju en fru som blev mulad i Knutbydramat. Jag gissar att en av karaktärerna ska föreställa henne, men jag är som sagt inte riktigt säker på det än, men jag gissar på det i alla fall. Det verkar ju ganska troligt i alla fall just nu. Men vi får läsa. Jag ska läsa vidare och så. Ja, vi på er in. Nu är det söndagen den 5 april, så det blev ett litet hopp där från 1 april till 5. Ja, men i alla fall, det var gudstjänst i Pingstkyrkan nu igen, och de sände det live på YouTube, så jag satt och kollade på det i förmiddags, för det var bra grejer då. Och det hade varit kul att få den där på plats och sådär, men
De körde ju båda live via nätet, så man fick inte komma dit typ. Väl på grund av det här corona-tjafset antar jag. Ja. Men i alla fall nog om det. Ja. Förra året, ni kanske kommer ihåg det, att förra året så gjorde jag ju så att jag var efter att man gick kvartal, så gjorde jag ju ett bildspel och la upp med bilder på alla kändisar som jag fått autografer från under det gångna kvartalet. Så tänker jag inte göra nu i år, men däremot så tänker jag göra bildspel och med bilder på kändisar jag fått autografer från lite då och då istället och lägga upp, istället för att göra som förra året. Men jag har gjort ett bildspel med bilder på kändisar jag fått autografer från nu under det första kvartalet för i år, så där ska jag ta och bjuda er på nu. Ja, skulle förhoppas att ni vill det. Ja, men en person har jag valt att inte ta med, och jag har ju sagt det förut några gånger att politiker som jag fotografer från tar jag inte med, i och med att jag inte vill få någon sån stämpel på mig. Men den här snubben som jag inte tar med nu är inte politiker, men utan han är författare. Men bildningsvåten kan jag inte säga, men jag blir inte förknippas riktigt med den här snubben ändå, så därför så kommer han inte med. Men annars är alla med, så ja.
Ja, och det har varit för denna gången, så ses vi igen i nästa video. Det är där ni blir, men det blir väl ett start får man väl hoppas. Skippa hoj! Thank you.
Thank you.